Jag minns att jag stod här och höll på med någonting. Ja! Ja, just det. Jag höll på med något. Ja, du hade inga kläder på dig. Men just det. Tycker du om mig? Ja, det gör jag. Är det riktigt säkert? Ja, det är det. Får jag komma till det? Ja, det får du. Absolut. Ja, vad härligt vi har det.